Nej. Hej hej och välkommen till måndag lunch. Lunch på Fig Whip. Ja, du äter kyckling och jag dricker punsch. Lunch på punschpralin. Okej, i alla fall detta kommer vara en veckoschema video. Det här kommer vara en video med veckans schema för Fig Whip. Check. Yeah. Det är vecka 52 och vi kan ju börja med att idag på måndags morgon så fick ni se nyaste nya världen. Yeah. I eftermiddag så kommer ni få se The Dropper. Yes. Denna gången utan lagg. Ja. Yeah. Det var det ju för första. På tisdag imorgon bitti så kommer ni få se 90GQ och på kvällen där så blir det en Portal 2. På onsdag då är det ett julafton. Då kommer ni få se nyaste nya på morgonen och en Maera på Maera på eftermiddagskvällen. När tomtejäveln kommer bara, nu ska vi kolla på Maera. Check. På torsdag, då är det den 25, det är juldagen, då är det... Oj! Vad fan sysslar du med? Jag tror inte den ska du träffa. Kan du sluta, eller? Nu kommer jag av mig här också. På torsdag morgon, då är det Far Cry. På kvällen så är det ännu en The Dropper. På fredag... Kan du snälla sluta hålla på när jag håller på med videon här. På fredag så är det nyaste nya på morgonen. Och sen är det Maera på kvällen. På lördag då är det 90GQ på morgonen. Far Cry på kvällen. Eller eftermiddagskväll blir det då. Jag får säga aldrig kvällen. Det är ju alltid eftermiddagen. Skitsak samma. På söndagen är det nyaste nya igen. Och sedan är det en Portal på kvällen. Ja. Yeah. Tanken är väl att vi ska... skit i tanken. Det var vecka 52s schema. Har du skitit i tanken? Nej, jag har skitit i tanken. Det är du som har skitit i tanken på Maera. Okej, okay, ja det är sant. Ja, det är faktiskt sant. Men du, ja? Säg god jul vecka nu till folket. Kan du sluta? Jag har ingen liv. Alltså allvarligt talat, jag är inte sejva där. Jävla pucko. Jag har inget liv. Säg, kan du säga adjö till tittarna nu? Adjö till tittarna. Hej då. Hej, hej. Tej ska man samarbeta med.